Hej och välkommen till Kulturhuset och vår helt nya entré här på våningplattan. Här hittar du vår stora informationsdisk för hela huset. Du hittar bibliotekplattan, scen, ett litet galleri, en barnvagnsparkering, café och restaurang och olika butiker. Vi har velat skapa ett bibliotek som verkligen lockar och förför till läsning. Och vi har använt oss av lite olika knep för att åstadkomma det. Bland annat så har vi slopat de gamla biblioteksindelningarna, du vet de där HC, HC 03, och istället tittat på våra egna genrer. Vi har 20 genrer för våra romaner och noveller, till exempel fantasy, om världen, erotik och queer. Bland hyllorna så finns naturligtvis hela tiden personalen som hjälper dig att hitta den boken du letar efter eller vad det kan vara. Men vill du klara dig själv så har vi också såna här sökstationer där du ställer dig själv och söker bland våra böcker och också ser var de står. Här kan du naturligtvis också reservera böcker. Datorer har vi väldigt många här nere. Vi har datorer dels där du kan surfa på internet. De är tydligt märkta med internet. Men framförallt så har vi datorer där du kan läsa dagstidningar från hela världen. Det finns inte mindre än 1100, dryga 1100 faktiskt, dagstidningar från hela världen i våra datorer som är märkta med Press Display. Och det är något som vi är väldigt stolta över. Vårt konstrum, rummet där vi har böcker om konst, mode, design, arkitektur och fotografi, har vi velat göra till något alldeles lite extra. I den här delen av våningplattan har vi lagt ett galleri och en scen. En scen där du kommer kunna uppleva allt från frukostpoesi till debatter till samtal runt böcker. I våra medieuppboxar kan du direkt till din mobil eller till ditt mp3-minne ladda ner allt från ljudböcker till språkkurser. De här orangea infopunkterna som du ser bakom mig, där finns personalen redo att svara på dina frågor.